Ortaya çıkıyor 6, skrivsem kvadrat metr, zaharvi, a, 400 kvadrat metr, a zaharvi 400 kvadrat decimetr, inte kvadrat metr, kvadrat decimetr. Do vet vi at tiu decimeter en meter, därför vi skulle omvandla den till meter. Och sen 10 decimeter igen är en meter. Så får vi 400 dividerat med 100 så har vi 4 kvadratmeter, inte decimeter. Därför den här blir 1. De decimetrarna blir 1. Eller vi kan göra så här, 400 kvadratdecimeter är 400. Multiplicera en decimeter, multiplicera en decimeter. Så har vi, det vet vi att en, att 10 decimeter är en meter. Så har vi 0,1 decimeter, nej, en decimeter är 0,1 meter. Alla dessa. Så har vi 400. Multiplicerar 0,1 meter. Multiplicerar 0,1 meter. Två decimaler så har vi 4 kvadrat meter. B. Centimeter nu. Så jag börjar med att 100 centimeter är en meter. Det vill säga en centimeter är 0,01 meter. Det börjar vi med det. Okej, då så. Så har vi 270 000 kvadratcentimeter lika med 270 000 centimeter multiplicerar med en centimeter multiplicerar med en centimeter. Då har vi 270 000 multiplicerar med 0,01 meter multiplicerar med 0,01 meter. Fyra decimaler så har vi 27 kvadratmeter. Eller 270 000 multiplicerar med den som vi blir av, så har vi 100 centimeter motsvarar en meter. Och sen multiplicerar med 100 centimeter, multiplicerar med en meter där. Den här blir 1. Så 270 000 dividerar med 100 000, så får vi 27 kvadratmeter. Vad som är bra med den här, på det här sättet att göra, det här sättet att göra, är att ni behöver inte den här. Ni behöver inte att en centimeter är lika med 0,01. Det räcker med det första. Det är så flexibelt att ni behöver inget annat. Så länge ni vet redan den här. En meter är lika med 10 decimeter, lika med 100 centimeter, lika med 1000 millimeter. Så ni klarar ni er redan med det här sättet att räkna. Så jag rekommenderar verkligen att ni studerar det.